Ja, Better Hockey Sweden bjuder på lite hårda skott och en tävling mellan lagen. Tobias Älvesjö, kanske inte mest känd som en skytt utan som målvakt, men han drog iväg 102 här på rampen precis. Ett väldigt bra resultat, eller vad säger du själv, Tobias? Ja, jag är nöjd. Jag har spelat ute väldigt mycket. Det är därför. Ja, men då förstår jag. Gick det bra på tävlingen för hela laget där? Ja, vi sköt rätt bra. Alla ligger på 90-95 och skjuter. Så det blir ett bra medel till slut. Ja, får se om det räcker hela vägen. Annars, turneringen så här långt för din och SDs del, hur känns det? Känns bra. Kunde spela lite bättre mot AIK och Härnösand. Och tagit hem med den vinsten. Ja, det är väl det laget som kanske har imponerat mest hittills på turneringen. Så de kanske ni möter längre fram också. Ja, det hoppas vi. Ska vi ta igen? Ja, och då tackar vi för oss så länge. Tack Tobias. Tack.